alla sort och frukt. Som bananer, en apelsin och någon äppelstrut. I metall kan man kasta kattmans, boka, foliepapper, plåtbokar och en och annan kapsyl. I metall kan man kasta kattmans, boka, foliepapper, plåtbokar och en och annan kapsyl. Nej, men... Henrik, har du tagit en napp? Va? Nej, det har jag inte. Men vi har ju slutat med nappar, Henrik. Har han det? Visa vad du har i den handen där. Andra handen. Båda händerna samtidigt. Henrik! Till exempel en penna och suddig. Brinner bra i brännbar glut. Ja, i skolan är det mycket som är brännbart. Stänger ni brännbart? Stänger ni brännbart? Stänger ni brännbart? Stänger ni brännbart? Har din tid runnit ut? Din bostadssituation är akut. Det var bra när du satt i, du gav all din energi. Men nu blev du kastad ut. Du är ett använt batteri. Organiskt kastar salt som blir.